Programmet presenteras av Doffy, butiken för barn och baby. Det började med att jag behövde en pendlarbil. På den tiden jobbade jag i Kalix. Så jag sökte på Blocket och hittade mig en bil. Köpte den, det var då den här rocken. Men jag behövde lite större däck tyckte jag. Så att jag hittade en annons på nätet. Och for till Boden och handlade däcken. Och så får jag höra då, det var på onsdag, att på lördag är det körning i Boden. Så det var snabbt hem. Och vad då för körning? Körning i skogen då med jeepar. Offroad. Offroad-körning, jajamän. Och så jag la på däcken och for dit och tyckte det var jätteroligt. Jag kommer ihåg varför vi körde och att vi var på lite sådär, men inte så mycket mer. Var det redan då så att du kände att det här var så kul så det ville du följa med på fler gånger? Ja, jag tror det. Jag har följt med på alla gånger sedan dess. Offroad kan du köra i många olika former, men det vi oftast kör i Boden det är att fri körning. Du kör efter en stig i skogen och sådär. Det kan vara diken och det kan vara lera, det kan vara sten och det kan vara sand och du fastnar och du får bärga. Oerhört kul och så har du den här gemenskapen. Ingen blir lämnad, alla hjälper alla. Och så stannar man och ljuger lite grann för varandra. Så det är inte att man ska köra ifrån varandra? Den som Nej. Liksom är snabbast vinner? Nej, absolut Nej. Ingen fart i det här. Det är bara långsamma farter. Däremot kan det vara då lite, det kan vara brant och det kan luta. Det kan vara lite så där som man blir blöt i händerna. Man blir lite svettig för att det är obehagligt och sådär. Men... När började du köra själv? När jag var 15. Så började jag köra själv och till en början så hade vi bara en bil då, så då fick pappa åka med mig. Sen året efter det så köpte då pappa egen bil, så då kunde vi köra varsin bil. Vad är det med offroad som du tycker är så kul? Ja, det är alltid spännande och det händer ju alltid nya saker och du vet inte, ja, men kan jag köra här, kommer jag fastna och det är roligt. Alltså. Det roliga med det hela är ju egentligen att fastna. Det är ganska kul. Du blir inte irriterad då att skit också, nu kommer jag ingen vart. Nej, så länge det inte går sönder så är det alltid kul. Det är liksom utmaningen att ta sig loss på något vis. Ja. Och så jag vet inte, jag tycker det är ganska kul också för att jag är oftast ensam en tjej. Och man får ju som mer uppmärksamhet än många andra. Och att vara tjej och hålla på med motorsport är ju som något i sig också. Du, kan du skruva i bilar själv alltså? Jag är ganska dåligt med det. Såna här lättare saker, byta däck och sånt där, det är mer mitt område. Mm. Men du är intresserad? Jag försöker ju lära mig och titta på hur de andra gör och sådär så att jag kan göra likadant sen. Men ja, om inte pappa hade funnits så hade jag ju aldrig haft någon bil för att jag kan ju inte skruva själv. Så det är ju han som får skruva i båda bilarna då. Så jag är ju oftast med och tittar och kan hämta verktyg och sådär. Mm, ser och lär liksom? Ja, precis. Hur mycket tid lägger du ner på ditt intresse? Alltså, det är egentligen inte så där jättemycket. Under veckorna så talar vi om att ja, men vi borde göra det där. Vi borde byta det där och fixa det där så det blir bättre och sådär. Och så kan man då kolla runt och man pratar om det. Ibland kan man köra lite grann på ängarna här hemma. Så. Ut och träna lite grann sådär. Då. Ja, kan man säga. Men det blir mycket sån där bilsnack runt middagsbordet hemma. Ja, det händer ibland. Mm. Tror du att det här intresset som du och din pappa delar, att det på något sätt har fört er närmare varandra? Att ni har fått en tajtare relation? Det kan nog hända. För att när vi var små så var det oftast jag, min syster och min mamma som vi var i stallet. Och pappa var hemma i princip. Följde med på tävlingar och nu är det ju min syster och min mamma, de är i stallet och jag och pappa går till garaget. Och före Malin fick köra så var vi faktiskt över till Finland, i norra Finland, ovanför Rovaniemi och körde 24 timmars orientering. Med, som också smakar mer. Orientering med? Då får du
en lista med 300 koordinater. Och då ska du ta dig ut till den där koordinaten. Där finns det en skylt med ett nummer. Då ska du ta med handen i skylten, ta i bilen och så ska du knäppa ett kort på bilen. Det har både skylten och bilens nummer och båda händerna på. Då har jag ett bevis på att jag varit på den platsen. Kontroller tog du på den där 24 timmars? Den första, det var faktiskt så att vi strandade på en myr. Vi satt 11 timmar på en myr och tog oss 200 meter. Det var så lagom roligt då. Ja, och då gick vinschen sönder så att vi fick åka bandvagn. Lyfta bak en bandvagn då till fastare mark. Okay. Så vi bröt på den tävlingen. Ja, så kan äventyret också sluta. Vatten och dryck och mat tog slut. Så att, det har vi lärt oss att större massäck måste man ha. Men du tävlar också. Men vad fick du för någon placering då? Jag kom på 8:e plats. Utav hur många? Det var 12 stycken i min klass. Okej. Okay. Och vad innebär din klass? Det, är det... det har med storleken på hjulen att göra. Och då, ja, men hur mycket de är ombyggda och sådär. Okay. Och vi är med i den största klassen för de som har störst däck och sådär. Mm. Men det har alltså ingenting med ålder att göra. Men ändå fick du ett pris tack vare din låga ålder. Ja, för de hade aldrig haft så unga förare i Finland förut på deras tävlingar. Är du rädd någon gång när du är ute och kör? Jo, det händer. I vilka situationer är det? Det är när det lutar mycket. Ofta så känns det ju värre än vad det är. Det är inte så farligt oftast, men det känns ganska obehagligt ibland. Och när det branta backar och svänger du fel så kan du lika gärna rulla ner för backen istället för att rulla ner för den raka vägen. Sådana där saker, så ibland kan det vara lite läskigt. Du har inte varit med om någon olycka sådär som var? Nej, aldrig. Hur är det med dina föräldrar? Är de oroliga för att det ska hända dig någonting när du är ute och kör? Jag tror faktiskt inte det. Vi kör ju alltid med bälte såklart. Vi har en stort bur eller så här, en båge i bilen. Så att om vi då skulle rulla runt så karossen kommer inte knossas ihop. Så man sitter ju ganska säkert. Programmet presenteras av Doffy, butiken för barn och baby.